Jag heter Melker Becker och är film- och tv-producent. I snart 20 år så har jag jobbat med försvars- och säkerhetsrelaterade frågor. I våra produktioner så har det handlat om allt från hemliga rum till militärfordon, från spioner och spionage till vad som skulle hända om kriget kommer. Mycket av det som vi har gjort har haft kalla kriget som fokus, för det är nämligen en enormt spännande tid som dessutom blivit högaktuell igen. Nu ska du få följa med mig på en resa över årtionden. En berättelse om hur ett litet land inte bara byggde upp ett gigantiskt militärt försvar utan också ett enormt system för att skydda civilbefolkningen i händelse av krig. Prylar, ting och saker. Allt berättar en historia. Jag är av den fasta övertygelsen att fysiska ting är precis som dagböcker. De är som minnen som kan berätta massor om en tid, en inställning, visioner och ambitioner. Och nu ska jag bevisa den här tesen och se vad grejer i ett museum egentligen kan berätta. Varmt välkommen till Arsenalen i Strängnäs. Ett museum där en stor del av de svenska militärfordonen som användes under kalla kriget står uppställda. Och nu kanske du tänker, plåt och skruv och motorer är väl inget intressant. Jag är inte intresserad av det där. Ja, så inte, säger jag. Men låt mig då ta dig tillbaka till 1961. För det här, det är både otäckt och superspännande. Andra världskriget är över. Det har gått 16 år sedan Hitler sköt sig i bunkern i Berlin. Utåt sett vill ingen någonsin mer ha krig. Men under ytan så är det oroligt. För vad händer om det blir ett nytt krig? Och nu mellan de två stora supermakterna som tagit kontrollen över världen efter världskriget, USA och Sovjetunionen. Den 30 oktober registreras rörelser i berggrunden över hela världen. Det är som att jordens inre rör på sig. Både NATO på västsidan och Warszawapakten på östsidan byggde upp varsin kärnvapenarsenal som skulle fungera avskräckande åt båda hållen. Man kallade det terrorbalans. Och vapnen, ja, de testades kontinuerligt och testerna var så kraftfulla att hela jorden i princip skakade. Den militära rustningen fortsätter med oförminskad styrka. Det kärnvapenfria och neutrala Sverige låg mitt emellan supermakterna. Man var övertygad att ett eventuellt tredje världskrig skulle drabba landet hårt. Och man var beredd att försvara sig till sista man. I praktiken så var man mer vän med väst än med öst. Och så har det ju alltid varit. Så man förberedde sig på att en eventuell invasion skulle komma från
från Sovjetunionen. Ja, det var liksom underförstått. Och den invasionen skulle mötas hårt. Det handlade om att möta, hejda och slå. Och för att klara av det så byggde man i början av 60-talet ett av de mäktigaste fordon som någonsin tillverkats i Sverige.